I slutet av mars så provade jag Peroni Nastro Azzurro, en välgjord italiensk lager som jag gav betyget 3 av 5 möjliga. Idag så testar jag en annan italienare, Birra Moretti. Veckans bästa dag är här, och ni vet vilken. Det är fredag och det är dags för ölprovning här på Stonehill Barbecue. Varmt välkomna! Det är flera av er tittare som har efterfrågat en test av Birra Moretti, och idag så är det äntligen dags. Alkoholstyrkan i Birra Moretti ligger på 4,6% och en 33 centiliters flaska kostar 19,90 på Systembolaget. Klart utseende som ni ser här, jag tror ni ser det i alla fall. Ingen grumlighet och så, utan klart och fint där. Lite gyllengul färg får man väl säga om den. Skumkronan som sagt, det är ju inte mycket med här nu, men ni såg ju som sagt i klippet innan där den var betydligt större där. Jag börjar nosa. Lite sötmaltig ton där. Och lite brödighet, lite ljust bröd där. Örtigt inslag hittar jag också. Och så lite citrustoner där med. Ja, men det här börjar bra, absolut. Jag ger mig på provsmakandet. Bäskan kommer, det är det första jag reagerar på. Och möter upp doftinslagen här. Ja, den känns välbalanserad. Doftinslagen är ju med över i smakerna som så ofta här. Och som sagt, bäska möter upp bra. Det är ingen jättelik bäska, men den känns ganska lagom. Det här är ju, för mig i alla fall, det här är ju en sommaröl. Det är ju en ljus lager. Och många av ölen runt Medelhavet är så i olika länder. Brukar ju vara av den här typen och lättdruckna och kan vara riktigt trevliga faktiskt, speciellt då på sommaren. Jag provar igen. Det är någon liten smak där i som får mig att tänka på. Jag kommer ju från whiskyvärlden som några av er känner till. Jag har sysslat med whiskyprovning i flera år. Och det är en smak där i som får mig att tänka på hö. Och det känner jag igen ifrån whiskyvärlden just där. Att det kunde man känna ibland på vissa sorter. Och den tycker jag finns i Birra Moretti. Inte så att ölen smakar hö, men en av alla smaker får jag till hö. Och den är riktigt trevlig faktiskt. Jag testar igen. Ja, så den är bra. Det är lite brödiga smaker. Sötman i där. Det är lite honung eller lite åt karamellhållet till där. Och det känns inte som att någon av de här olika smakerna sticker iväg eller något sånt där. Utan allting hålls samman bra och ger en trevlig helhet. Jag testar igen. Som sagt, det är en lättdrucken lager det här. Och Birra Moretti, det är väl ett av de största i Italien, vad jag har förstått. Så jag hade ju inte heller trott att den skulle vara dålig, men det är ändå kul liksom när man provar den för första gången och känner det att ja, men ja, fasen, den här funkar alltså. Den här funkar alldeles utmärkt. Jag får testa den sista gången. Ja, en lättdrucken sommaröl som ändå innehåller flera olika dofter och smaker. Jag tycker de har fått till det bra. Om jag funderar på betyg för Birra Moretti. Om jag försöker jämföra då och ur minnet när jag testade Peroni Nastro Azzurro, så gav jag ju den betyget 3 av 5 möjliga. Och jag tycker ju att Birra Moretti är minst lika bra. Så det blir mitt betyg för Birra Moretti. Den får alltså även den 3 av 5 möjliga enligt Antaps betygsskala. Skål på er och ha en riktigt trevlig helg!